Hur mår ni? Mår ni bra eller? Oj, där flög det tuggummi. Ni kan sätta er. Tack. Tack. Jag tänkte bara så här innan jag börjar preacha. Blir det bra? Ser ni mig här eller? Ja, några kanske inte ser mig. Jag tänkte innan jag börjar preacha, jag vet inte om du är här för första gången. Men du är välkommen om du inte har hört det än. Du är älskad av någon, du är älskad av mig, men du är först och främst älskad av Jesus. Och det spelar ingen roll hur din vecka har varit, okej? Det spelar ingen roll hur din månad har varit. Eller hur ett år har varit. För Gud är här nu, okej? Gud är här nu, om du vill tro det eller inte tro det så är det fakta, okej? Han är här nu och du kan gå ut härifrån på ett annorlunda sätt. Oavsett hur du kom in hit idag så kan du gå ut härifrån annorlunda, okej? Låter det bra? Okej, jag vill bara säga en till sak, okej? Om ni vill så får ni jättegärna respondera på min preach, okej? Jag menar, ni kanske har hört folk när de tidigare personer har varit uppe, de säger amen, de säger come on, preach it, sådana här saker. Jag kommer ihåg en gång, Selim kommer ihåg, var det Elios som en gång höll på, jag predikade en gång, jag blev med en kompis. Och så killen bredvid min kompis responderade, han bara amen, halleluja, come on till min preach. Min kompis var nära på att gå fram och slå honom, för han trodde på riktigt att han störde mig. Men det är tvärtom, okej? Jag kan förstå att det kanske låter lite konstigt eller så. Men det är normalt. Och det hjälper mig, okej? Är ni med? Jag tänkte bara, precis som Andreas sa så ska vi prata om Guds löften, okej? Guds löften. Inte igår, vad säger jag? Förra veckan, vad pratade vi om? Är det någon som vet? Ska se om ni var med. Kommer ni ihåg temat förra veckan? Kommer ni ihåg? Om man växer, om man är planterad i Guds hus så... Bra, exakt. Hur många var där? Var folk med? Ja, det var ändå rätt så många. Okej, det är bra. Okej. Idag ska vi prata om löfte nummer 2. Är det någon som kan gissa vad det är? Löfte nummer 2. Jag vet att några här vet. Ni kan säga det, de som vet. Gissa bara. Gratis godis! Gratis godis. Vad sa du? Gud är alltid med dig. Det är löftet för idag. Kan ni se? Gud är alltid med dig. Alltid med dig. Okej? Och vilken psalm är bättre än den här? Lyssna på det här. Jag tog upp dem, jag googlade dem på engelska. Är det lugnt att jag läser upp dem på engelska, eller? Lyssna, så här står det. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Okej, är det lugnt om vi ber, eller? Snabbt. Gud, jag tackar dig för att du är här. Jag tackar dig för att du alltid är med oss, för att du aldrig sviker oss, du aldrig lämnar oss, du aldrig överger oss. Gud, jag ber att du ska tala igenom mig idag. Att du ska få göra det som bara du kan göra i våra liv. I ditt namn, amen. Okej. Är ni med, eller? Yes! Så jag tänkte så här. Så Gud har alltså gett oss löftet om att han alltid ska vara med oss, eller hur? Han har gett oss ett löfte. Men vad är det då som får oss att ändå känna oss ensamma? Och det första jag kom att tänka på var att det som får mig att känna ensam, det jag tror får oss människor att känna oss ensamma, det är våra känslor ibland. Vi låter våra känslor komma emellan och vi tänker för mycket på våra känslor. Jag menar mer så här, våra känslor när vi är känslomässigt trötta. Okej? När vi är känslomässigt trötta, vad menar jag då? När man är känslomässigt trött, då börjar man söka sig till tillfredsställande grejer som inte håller länge. När man är känslomässigt trött, då börjar man bli irriterad på människor som egentligen vill dig väl. När man är känslomässigt trött, då stör man sig på när människor bara vill hjälpa dig. När du är känslomässigt trött så tror du inte att Gud är där, men när han faktiskt är där med dig. Så det är det första, dina känslor. Jag tror ibland att när man teamar och gör saker så kan man tänka lite för mycket på sina egna känslor än på vad Gud faktiskt har lovat oss. Okej? Nummer 1 var våra känslor. Ifall ni antecknar, ni kan skriva ner det. Nummer 2 är, kan vi få upp den? Stormar. Vad menar jag med stormar? Med stormar så menar jag utmaningar, behov, olika situationer som du går igenom som är jobbiga. Okej? Det är vad jag menar med en storm. Hänger ni med? Det är en storm, okej? Och jag tror att vi människor har en tendens att associera stormens närvaro med Guds frånvaro. Jag tror att så fort vi går igenom någonting tufft, någonting jobbigt, någonting svårt, så tror vi att Gud inte är där. Jag tror, eller så är det i alla fall